Jag har gjort mig ett litet rött och vitt vinteralbum. Jag har bundit de olika sidorna med hårband, elastiska. Så knöt jag lite snygga band på. Första sidan har jag använt sånt här genomskinligt. Det är från någon förpackning till stämplar eller något sånt där som jag ska ha till. Och så rundar jag hörnen. Och jag har Marta Stora's snöflingepunschen under. Så har jag satt lite röda vita blommor. Och ni ser här är lite snö. Och sen är här lite såna här granruskor från Tim Holtz. Den här långa dajsen. Och här är det första sidan. Med fotomatta. Och så sätter jag de här gröna gran eller tall. Och så blir det ju en sida som blir hel. Och här har jag också försökt att hålla dekorationerna så platta och så lite diskreta som möjligt, kan man väl säga. Så jag har satt lite ut sådana här foton som ni kan se. Det här är en spellbinder som gör sig väldigt fint där, tycker jag. Och Martha Stewart och sen är det någon annan dice, tror jag. Snöflinga, fotomatta där. Och här har vi lite Sherry Lynn, så några röda glasperlor är det väl. Tycker de papporna är så fina. Här har jag också spelbinders, fast jag gjorde den i rött denna gången. Här lite platta små blommor. Det är så roligt att leka med de här olika papporna. Och där har vi det fina med domherrarna. Och sen är det också sånt som är genomskinligt på baksidan. Och här tog jag en sån här Tim Holtz dice. Och så satte jag Sherilyn där och så klistrar fast den då. Och här ser man ju, och innan jag klistrar fast den så stämplade jag min stämpel handgjort av. Och så lite gesso. Och det är så redo för man kan ju utnyttja baksidan på pappret också. Och sen så kan man då sätta sitt lilla foto här bak. Och när man har satt dit foto så kan man ju klistra ner dem här om man vill. Då ska vi göra ett kort. Ett sånt här kort fast lite andra papper på. Och till den behöver vi The Envelope Punch Board. Vi behöver lite kardstock. Vi behöver en bit som är 7¼ gånger 5 7/8. Och så behöver vi en lite mindre bit som är 4 gånger 3¾. Men vi börjar med denna. Och då har jag plockat fram Martha Stewarts lilla scoringboard, för det räcker ju. Och då lägger vi den med 7¼ uppåt. Och sen ska vi biga på 4⅛. Och då har vi 4 där. Och så är det lilla strecket efter där. Då bigar vi här. Och jag har lagt det så att rätsidan uppåt. Om ni vill undra. Och så drar vi så här. Kan vi plocka undan den. Och så plockar vi fram vår scoringboard. Och då har vi dubbelvikt så här nu. Om vi tar den undre biten och viker upp så. Den hörnan sätter vi kant i kant här inne. Och så punchar vi. Och så flyttar vi alltihopa
till vi når den märket på 3 där ute. Och så pushar vi igen. Och då ser den ut så. Nu ska vi skära eller klippa bort den. Tar ni min lilla skärmaskin. Den får plats här under kameran. Och så lägger jag den så. Så att gropen är precis i den här skåran. Nu är det bara den undre biten jag ska skära bort. Så känner man att det tar slut. Så. Så. Och då tar vi fram den här igen. Och nu ska vi runda lite hörn. Det hörnet ska jag göra runt. Och då stoppar jag, för här uppe är en sån hörnpunkt som gör runda hörn. Så. Och så tycker jag det hade varit snyggt att ha de två också runda. Så då gör vi det. Se om jag kan puncha ovanifrån här. Utan att stöta till kameran. Och så tar vi nästa. Så. Det var det. När vi ändå håller på med kardstocken kan vi ta den som var 4x3 och 3 fjärdedelar. Och om vi tar den sidan som är 4. Och så rundar vi de hörnen där. Så har vi gjort det till senare. Då är det faktiskt dags för mönsterpapper. Och nu har jag skurit till och det är alltså inga stora bitar. Vi kan börja med den panelen. Eftersom vi klistrar ner den här så behöver man ju bara ha en liten bit papper här uppe. Och den är 5 3/4 × 1 3/4. Och den kommer att sitta där. Så. Den undre panelen här är 5 3/4 × 2 5/8. Och så har vi en bit som är 3 7/8 × 3 5/8. När vi har rundat hörnen så ska den sitta här. Sen är det en liten mönsterbit till. Och det är den som ska sitta här. Nu ska jag visa er hur man stansar ut. Så det är faktiskt allt vad mönsterpapper vi behöver. Om vi börjar med den här biten då. Så hade vi rundat hörnen här. Och då bör vi göra det på den också. Nu kommer jag inte till inka några kanter. Det kan ni välja om ni vill göra. Klistrar vi ner den. Då tänkte jag att jag skulle använda en bit bokbinderilim. Som jag är så förtjust i när det gäller att klistra ner papper. Och sen ska vi klistra den här uppe. En liten kant runt om sådär. Lagom. Då kan vi klistra ner den här. Lite lim där bara. Oj. Syns kanske inte. Fortsätta med den undre biten. 5 3/4 × 2 5/8. Då ska vi ha den här. Och där är en rund hörna. Kardstocken, då tar vi den här också. Stoppar den här uppe och håller. Så.
så jag tycker det är också lite sådär så det ser snyggt ut. Fortsätta med den här. Då hade vi den som var så. Och då var det de två hörna som skulle vara runda. Gör vi det. Och så tar vi kravstocken. Så kollar vi så det ser bra ut. Jo då. Det värsta med de här papperna för Maya Design är att de är så väldigt snygga på alla hål och kanter. Så svårt att välja vilken man ska ta. Så. Om man tar sin pappersbit så här bara. Det behöver inte vara något märkvärdigt mått alls. Och så lägger man den precis som man gjorde med tabben, att man lägger den kant i kant och så punchar man. Sen tar man alltihopa och den yttersta kanten här ska vi lägga på 2 7/8 delar. Och så punchar vi. Och det ser ut så. Sen tar vi saxen och så klipper vi. Sådär någonting. Den ena gropen till den andra. Och så hoppas man på det bästa. Inte alltid det fungerar, men många gånger gör det. Ja, då blir det, se här, ser ni, en liten kant runt om. Någonting. Och om man vänder dem på det hållet så kan man använda dem till att göra ett litet album. Jag har bundit de olika sidorna med hårband, de här elastiska, och så knöt jag lite snygga band på. Det var allt vad jag hade visat idag. Hej då!